God morgon, god morgon, hör hur jag sjunger glass. God morgon till er frukostkrå. God morgon, här har ni frukostklubben, gubben med sin frukostklå. Ja, god morgon, god morgon, god morgon. Och mycket, mycket välkomna till den allra sista frukostklubben. I 32 år har vi hållit på och gått upp så här tidigt på morgnarna. Och för 32 år sedan var det dessutom ännu tidigare. Så det är inte bara priserna som har gått upp under de här 32 åren. Även vi här i frukostklubben har gjort det. Ja, apropå det förresten så hittade jag en gammal visa hemma i byrålådan som jag tycker passar bra nu när det är sista gången idag. Ja, kan jag få lite musik så ska jag sjunga den. Sen 1946 så finns det folk som växt ut av vårt frukostväck. I slott och koja och annex man trycker raden mot sitt öra. Och våran trogna lyssnarkår som lyssnat alla år, de har som ni förstår mognat och nu fått gråa hår. Och tänk vad mycket de fått höra. Ur batteriernas likström så har de fått en musikström. Och nästan varje publikström en morgonpigg Sven-Erik Wikström. Och Bertil Bo nästan bor här, varenda år har han jour här. Han sjöng violer till mor här och slog igenom och blev stor här. Och Lasse Lundahl har varit här och sjungit jag är kär i den sitter där. Och tre profiler ungefär har varit här och sjungit Bellman. Sylvia Vrethammar med man, ja Rune Överman har varit här ibland. Och så Pierre Isaksson men han skulle tvunget ner i källaren. Och här har varit den som skulle sjunga Sommar med Rulle. Och Per Grundén och Jarl Kulle har varit här och ätit bulle. Men hör ni trots alla gäster att ifrån öster och väster, men tror ni ändå vart mest här? Jo det är jag, för jag trivs bäst här. Ja. Och ja, vi får spara lite grann. Det kommer mer att applådera åt senare. Ja, och nu ska jag ta och presentera två stycken mycket, mycket kära gäster. Vi brukar ju alltid ha med några mindre kända artister varje gång. Och de här två är väl kanske inte så kända. Men just därför är det desto roligare att ha dem här. Mycket, mycket välkomna Dagny Rehn och hennes bror Dagny Rehn. Ja, du Dagny, du spelar alltså på ett mycket, mycket ovanligt instrument. Ah? Ja, vad är det för ett instrument? Ja, det är min bror. Ja, så du spelar på din bror. Ja, det ska bli mycket, mycket spännande att höra. Ja, vad tänker du spela för någonting? Det finns väl inte mycket musik som är gjord för det där instrumentet? Nej, jag har fått göra en bit själv. Ja, så. Och vad heter den? Jag är inte som andra. Åh, det ska bli mycket, mycket spännande att höra. Varsågoda. Somliga spelar på trumma, liten eller stor. Men jag är inte som andra, för jag spelar på min bror. Solo! Nej, jag är inte som andra, för jag spelar på min bror. Ett stort tack ska ni ha, båda två. Och ja, och eftersom det är första gången ni är med i frukostklubben så ska ni få en frukostklubbstvål så ni kan tvätta sömnen ur ögonen. Ja, jag tycker instrumentet ser lite trött ut. Ja. Ja, tack ska ni ha och lycka till i fortsättningen. Ja, hörni, vi brukar ju alltid ha med några riktigt folkkära artister varje gång. Och det har vi naturligtvis också idag. Ja, de sitter där alldeles nyvakna vid kaffebordet. Och jag ska be en av dem att komma fram. Mycket, mycket välkommen, Store Togman! Ja! Tack ska du ha, Pigge!
Du, det där med nyvaken, det stämmer inte riktigt. Jag har varit uppe sen 5 i morse och sprungit en runda. Och sen skrev jag en låt om det. Och så tapetserade jag vardagsrummet. Och sen sprang jag hit, för jag tycker det är skönt med lite motion så här på morgon. Ja, så du har sprungit hit från Danderyd? Nej, från Årgäng. Du vet, jag bor i Årgäng nu. Jag trivs väldigt bra där. Men det är roligt att vara här också. Det är så roligt att vara här. Ja. Det kanske kan bli en ny låt, eller vad tror du, Pigge? Jo, du store. Ja, apropå det, jag tänkte fråga dig. Hade inte du en ny låt som du skulle sjunga för oss här idag? Nej, det har jag inte. Ingen som är nyare än 5 minuter i alla fall. Men jag kan ju göra en om du vill. Så, nu är den klar. Ska jag ta den? Ja, varsågod. När jag är glad så sjunger jag en trall. Och är jag ledsen så sjunger jag ifall jag skulle bli glad igen någon gång. Tre var glad ska man sjunga en sång dagen lång. När jag är glad så sjunger jag en trall. Och är jag ledsen så sjunger jag ifall jag skulle bli glad igen någon gång. Tre var glad ska man sjunga en sång dagen lång. Ja. Tack ska du ha, store. Och nu ska du få träffa en annan mycket, mycket folkkär artist. Vår förtjusande opera primadonna Kerstin Sallert. Mycket, mycket välkommen. Vi är så glada att ha dig här. Ja, det förstår jag, Pigge. När han Flanell ringde och bad mig vara med. Finell. Hur sa? Ja, han heter Finell, Kent Finell. Ja, det var en stor galakväll på operan igår, så jag kom inte hem förrän idag. Ja, jag kanske ska säga det bara, att jag är så glad att ni båda har kunnat komma hit idag. Jag tycker att ni representerar en sån fin kombination av kvalitet och kvantitet. Ja, du Kerstin har ju gjort så mycket bra. Ja. Och du store har ju gjort så mycket. Och nu skulle ni sjunga någonting tillsammans. Ja, det är en liten hyllningssång till dig, Pigge. Ja, det är ju din dag idag. Och man tackar. Får jag sjunga dig en liten sång med tanke på din stora, stora dag? Oj, jag vill också vara med och sjunga, för jag sjunger nästan lika bra. Jo, jag vill hylla dig med denna sång. Och jag vill passa på samma gång. Ja, ska vi ta hörra? Ja, det gör vi, hörre. Hipp, hurra, hurra, hurra. Ja. Vi har väl alla stora dagar någon gång, så där emellanåt ibland. Ja, det var min dag igår. Och det är min dag imorgon. Vi tänker inte köra dig i lemansgrinna, men vi gör så gott vi kan. För det är din dag idag. Har du märkt att man för din skull har gjort bullar som är särskilt trinda för att det är din dag? Är de särskilt trinda för att det är min dag? Ja, de är så trinda bara för att det är din dag idag. Pigge Fürst! Tack ska ni ha, och tack för idag! Tack ska ni ha, tack ska ni ha. Ja, jag kan ju väl tala om att de här tre mycket, mycket trevliga ungdomarna heter alltså Kerstin Granlund, Claes och Anders Eriksson. Och ni kallar er för galenskaparna, har jag hört. Och det är ingen galenskap att ge er varsin nål, för det förlåt mig, damerna först. Så ska det vara. Ja, tänk att frukostklubben har blivit så populär så att den är värd att parodiera. Det är väl det högsta betyg man kan få egentligen. Och Anders, jag visste inte att jag var så där trevlig. Det kan jag måste säga. Det måste jag säga. Bravo. Min kära store Kogman. Ja, det var roligt det där. Det har varit